Efter stenkastning mot en Hemköp-butik och däcksabotage mot personalens bilar på Tjärna Ängar i Borlänge under lördagen hårdbevakar nu polisen butiken. Attackerna med stenar tvingade under gårdagskvällen butiken att stänga flera timmar tidigare. Man har skrusande däck och man har kastat sten mot personal och anhöriga i samband med att man byter däck på de här bilarna då. Och med anledning av flertalet händelser där som oroligt i området så har vi resursförstärkt där under natten. Stenkastningen är bara en i raden av händelser som skett i Tjärna i Borlänge. Natten mot söndagen larmades som att bilar satts i brand i samma stadsdel. Räddningstjänsten tvingades då att vända på grund av stenkastande ungdomsgäng. Även taxibolag fick i fredags rutor krossade på en bil. Där kräver facket nu att bolaget ska begränsa körtiderna för personalens säkerhet. Polisen följer nu noggrant utvecklingen i området.